Det här var ju fucked up. Alltså, det har varit jobbigt för mig också. Det har varit så här. Det har varit så jävla kryssat. Det har varit konstigt som fan. Först när jag kommer fram och så bara, nej jag vill inte ha den. Men vad fan, säg något innan då. Då kan jag ge den till någon som jag faktiskt verkligen vill vara här. Mm. Och då är den liksom, för då har jag redan gjort val att ge den. Då är det ju fett konstigt. Bara, nej men inte ha, nej men då får någon annan. Det är så här second hand. Jag bara, men. Och då, jag bara, men jag bestämde när jag stod här. Jag bara, va? Mm. Vill någon som bara skapa rubrik eller vad är frågan om? Ja, det var jättekonstigt.